Hej och välkommen till Gardena och teknisk support. Jag heter Micke. Idag ska vi gå igenom minimum. Vad vi ska göra nu när det blivit vinter och dags att ställa in den. Er maskin kanske ser ut som min. Han samlar på sig allt. Det ramlar ur saker. Jag ska visa hur vi ska rengöra den. Ett par saker som kan vara bra att ha. Det är dels vårt lilla verktyg för att öppna maskinen. Sen har vi även en rengöringssätt. Då har du skruvmejsel, Torx för att kunna öppna roboten, en vanlig stjärnskruvmejsel, borste, sen funkar den här då som att få upp skräpet på. Väldigt smart. Om vi då börjar då med att plocka bort locket, ta tag här bak, trycka ifrån. Det är nu det här kommer till bra användning. När du sedan har köpt den här så kan du sätta fast den i maskinen så glömmer du inte bort var du har den. Samma sak med torxnyckeln för höjning och sänkning av klippmotorn. Gör vi så. Här framme finns det två stycken hakar. Dra dem bakåt och tryck ner på själva mittkonsolen och lyft. Så lyfts den upp och så ramlar det ut gräs i mängden. Men det. Och sen använder vi vår lilla specialverktyg här bak. Nu sätter vi fast den så länge. Så. Och som ni ser nu så. Ja. Man ska göra rent fler gånger än en gång per år. Sen är det bara att börja plocka den. All jord. All gegga. Som har fastnat under säsongen. Och då har vi ju i vår lilla låda här en liten borste. Väldigt bra att kunna få den med eller få bort skräpet med. Där får du nog snabbspola. Det här kommer ta en stund. Och när vi sen kommit en bit på väg och insett hur mycket skräp vi hade i maskinen. Så kan vi då ta vår lilla uppsamling här och få ihop skräpet. Så lämnar jag den här studion så här så kommer någon inte bli så glad. Så, ska jag gå och slänga det. Sen är det bara fortsätta. Få bort allt skräp. Gammalt gräs i ox. Just hjulen kan vara svåra att få rena. Då brukar jag ta en vanlig skruvmejsel. Sätter man kanten mellan själva drivbanan och hjulet. Då kan man plocka bort hela sidan. Och här tar vi då nyckel 24. Bara lossa den lite lätt. Så det betyder mycket lättare att göra rent både själva maskinen och hjulet. Och ska man även kolla så hjulmotorn sitter fast som det ska. Det gör den ju. Här kan man använda brickan också för att skrapa bort när det är mycket gräs och så. Och just hjulen kan man även köra i vatten utan problem. Man får räkna med att bli lite smutsig. Som ny. Kan man även kolla så att det inte ligger kvar någonting där själva ytterhjulet fäster. För gör det så kan du få det ljudet sen när den kör. När det här då har torkat så kommer det att snurra runt i däcket eller i hjulet. Och det kan vara lite jobbigt. Så. Och så fortsätter vi. Städa. På den all skräp runt själva hjulmotorn med. Kolla även så att det inte sitter kvar gammalt hundhår eller hår överhuvudtaget eller något annat som kan då fästa runt. Och har man en kompressor med luft alltså så kan man ju blåsa den mycket av det här skräpet.
vi andra sidan. Sen kan det vara svårt att få bort skräpet under stoppknappen. Ta en skruvmejsel, var försiktig. Det sitter även fjäder under här. Sätt den i kanten där. På båda sidor. Så. Så lyft upp den. Så ser jag, här sitter en fjäder. Den ska vi inte tappa bort. Och även här kan man då få bort lite mer skräp, vilket kan vara trevligt. Sen lägger man tillbaka och stänger. Kom ihåg fjädern. Sitta på pinnen där. Så. Sen när man gör det hemma i garaget eller på altanen, då gör det ju kanske inte så mycket att man skräpar ner så mycket. Här är lite värre. Så. Nu ser vi fått en allt skräp runt hjulen så vi kan sätta tillbaks dem. Får ta en liten städning igen. Och för er som gör det här vid köksbordet så har vi även en dammsugare. Funkar väldigt bra. Så, då sätter vi tillbaka hjulen igen. Kom ihåg att sätta dem åt rätt håll. Den sidan med hålet ska vara utåt. Och den plana sidan ska vara inåt. Så vi bara passa in med snäpporna. Och trycka till. Och innan vi fortsätter så har vi även i denna lilla låda rengöringsmedel för roboten. Så när du är i den här änden håller på, kolla bläcken, se hur de ser ut. Om de är ärgade så kan man ta smärgelduk eller Scotch Brite eller någonting, lite bara smörja dem eller alltså fila på dem så du får bättre grepp sen till nästa säsong. Då tar vi, sätter fast igen. Siktar in. Ska se vart vi är. Där. Siktar in på bakhållarna på bakhjulet där. Ser man att de har kommit där. Så trycker man till. Och här framme. Så. Så är den färdig. Och där har vi vårt lilla verktyg. Och där får höja och sänka klippmotorn. Perfekt. Allt på sin plats. Här var det ju inte rent heller. Framhjulet kan vi ta bort genom att trycka i sidan på denna. Får du ut det, för som ni ser här, det samlas en hel. Där har vi plast exempelvis. Det var ju... Och som sagt, inte en dum idé att göra det här fler än en gång per år. Det går ju bra att ha en diskborste exempelvis. För att få bort all jord och sånt. För det blir ganska mycket. Och det är samma med den här. Den kan du också tvätta. För det finns inga lager som tar skada av det. Så. Nu ser hur den ser ut under. Här har vi porten för att köra uppdatering. Så mycket bös. Det regnar. Så. Sätta tillbaka den igen. Den går inte att sätta fel. Hur den sätter så blir det rätt. Något kan passa på att göra samtidigt. Det är byta knivar. Det är bättre att börja våren med nya fräscha. Men de här gamla som inte ens går att... Ja, det är inte vad det går att göra med. Ingenting. Och i vår lilla låda så finns ju självklart en sån skruvmejsel. Det kan vara lite svårt för en. Om det är väldigt mycket jord i själva skruvarna. Men skruvar och ja, de här före detta rakbladen, det är bara att lägga i plåtinsamlingen. Och viktigt för att slippa problem till våren, det är att kolla så du verkligen får ett rakblad. De kan väldigt lätt sitta ihop för det ligger lite skyddande olja emellan. 1, 2, 3, 4, 6. Ja. Så har vi självklart då nya skruvar för det också.